Thank you. Concerning Ireland, I think Adam Smith has been very successful, especially in Ireland. Especially in Ireland, I think we know the consequences. Fru talman, fru kommissionär, jag tycker att det är viktigt att EU och världen nu genom G20-mötet har agerat och sagt sig fortsatt vilja agera gemensamt. Det är något nytt i världspolitiken. Ett europeiskt och globalt system för tillsyn är andra viktiga steg. Och att låt oss då se till så att vi skapar flexibla regler för framtiden, inte för att lösa gårdagens problem. Jag skulle i all ödmjukhet, fru kommissionär, vilja utfärda tre varningar. En varning för överreglering som ytterligare kan bromsa världsekonomin. En varning för stora statsstödspaket för att rädda industrier i kris. Vi har några exempel på hemmaplan i Sverige som fru kommissionär väl vet. En varning för protektionism och stängda gränser. Låt oss inte hamna i en 30-talskris. Tack.